där inne. Vad har hänt? Kolla. Vi måste visa ljuset. In le ljuso. Här är en skylt. Area de cantinere. Kolla vad som har hänt. Kolla här. Titta nu. Säg den inte. Det Bara så att bajskorvar ska röka. Det är bara bajskorvar som röker. Psst. Snigel. Lägg av med din snigel. Snigel. Men det syns inte, du behöver inte lipa, det syns inte. Det syns inte, det är mörkt, det syns inte. Okej, det är mörkt, det syns inte. Godnatt. Psst, adjö.